kanske du kan berätta om följande pris, Lars. Ja, nu är det alltså dags att dela ut Riksantikvarieämbetets förtjänstmedalj. Och det är ett pris som har ganska långa anor. Jag har inte sådär några närmare uppgifter kring hur länge den har delats ut och så. Men det är en utmärkelse som har funnits under en lång tid. Den har väl framförallt, tror jag, under senare tid kan man säga att den här utmärkelsen har gått till personer som har gjort gärningar som har varit lite utöver det vanliga ideellt i kulturmiljöarbetet och för kulturmiljön. Och så tillvida så vågar jag väl påstå att årets pristagare avviker inte ifrån den beskrivningen. Men jag skulle också kunna säga att årets pristagare har bidragit till inte bara att göra berömliga gärningar, utan också har bidragit till att få ses lite grann som en representant också, tror jag, för många personer som bidrar till att utveckla kulturmiljöarbetet på ett lite nytt och väldigt spännande sätt, tycker jag. Så att det kan väl tjäna som en introduktion kanske till pristagaren som vi har bland oss här, och jag ska med de orden be att få välkomna upp på scen för att motta Riksantikvarieämbetets förtjänstmedalj år 2015, Kalle Eklund. Varsågod, stå här, Kalle. Välkommen upp på scenen. Vi har en liten motivering här också. Det är ju så att jag antyder att Kalle har varit med om att utveckla kulturmiljöarbetet på olika sätt. Och han har, menar vi, på ett förtjänstfullt sätt förnyat det ideella arbetet genom att tillgängliggöra resultatet av lokalhistoriskt arbete, framförallt om Hedemoras kulturarv. Du kanske känner Björn af Kleen förresten? Nej. Ja, jag har faktiskt haft hans mamma som lärare. Ja, så här, det... Och gått i samma klass som hans bror. Det är en liten värld, ja. Det är en liten värld. Fantastiskt byggd. Jag har faktiskt varit en av de första områdena jag fornminnesinventerade. Mycket skog och så för den delen. En gång i tiden. Kalle har hur som helst engagerat människor. Han har organiserat, han har genomfört fotodokumentationer om den här hembygden. Kalle har laddat upp, har jag uppgifter om, inte mindre än över 5000 bilder till Wikimedia Commons som han har gjort fritt tillgängliga för alla att använda. Och genom att använda Wikimedia Commons, Wikipedia, har Kalle gjort den här lokalhistorien synlig och användbar för väldigt, väldigt många människor överallt. Och inte nog med det, genom att använda QR-koder och Instagram så har Kalle också gjort det möjligt för turister och nyanlända att ta del av bygdens kulturarv på deras egna språk. Och det här har du gjort helt ideellt, och du har gjort det tillsammans med och inom hembygdsföreningen också, vad jag förstår. Så det är en fantastisk insats. Jag vågar påstå att det är en väldigt värdig vinnare av årets förtjänstmedalj som vi har framför oss. Jag tycker vi ger Kalle en ordentligt varm applåd. Och med det ska jag förstås också be att få överräcka Riksantikvarieämbetets förtjänstmedalj som ser ut på detta vis. Ja, ni ser den på i svartvit version utav uppe på väggen här. Det är ett blått band till. Så där ser den ut, Kalle, att bäras till, tror jag, frack och kavaj. Det finns två versioner som man kan faktiskt välja. Passa bra. Jag kan hålla dina blommor, ja, så kan vi tala så får du ta emot medaljen där. Tack så mycket. Tack så jättemycket, Kalle. Tack. Så. Precis. Jag måste ändå ställa lite frågor. Först, grattis. Man brukar ju fråga i sådana här sammanhang, hur känns det nu? Ja, det är förstås en jätteära. Men som tidigare nämnt så får jag väl närmast se som en representant. För att det är så många som dels skriver på Wikipedia om hembygd och om allt de finner intressant. Och även sådana som jobbar i hembygd men som inte vänder sig så mycket utåt. Mm. Vad får du personligen ut av det här arbetet? Det är kul. Mer än så behöver man inte säga. Mm.
Då undrar jag, vad får arbetet ut personligen av dig? Vad har du för egenskaper som tror du har drivit dig till det här specialintresset som det ändå är? Ja. Ja, jag vet inte om det kan ha att göra med att jag inte är född på platsen där jag bor, men kom dit väldigt tidigt. Det kan säkert ha odlat en del nyfikenhet och ge en fördjupning. Att få en vilja att gräva där man står. Jättetack och grattis igen. Tack så mycket. Så, jag ska ladda om upp den här igen. Jag får väl följa ihop den, så kan jag... Tack, jag kanske bara ska läsa upp den korta motiveringen som står på diplomet också. Där står det så här: för att ha förnyat det ideella arbetet om framförallt Hedemoras kulturarv genom att använda webben och därigenom gjort bygdens kulturhistoria känd i vida kretsar. Så lyder den korta formuleringen på diplomet. Tack Kalle. Grattis. Tack Kalle.